Pontus Rydström, precis gått av isen 2-1 mot Klagenfurt och du går in och sätter det andra målet där som avgör. Känslorna så här direkt efter? Nej, det är gött. 3 poäng. Det var det vi ville ha och det var det vi fick. Så det var fint. Stöver matchen sist och kom in idag och körde järnet. Hur var det att spela idag? Nej, det är ju kul. Man vill ju spela. Spela hemma är ännu roligare tycker jag. Så det är bara hoppas man får spela nästa match och sen kör på. Om du skulle beskriva målet där som avgör matchen, vad i dina ord? Nej, det är ju Patrik Westerholm som skjuter i stolpen tror jag. Och så ligger pucken på mållinjen och sen är det bara ja, smacka på den. Om du skulle ta matchen och kolla tillbaka lite, hur skulle du beskriva den? Beskriva matchen? Nej, det är ju tajt där ute. De är ju bra. Sen är inte vi riktigt 100% idag tycker inte jag. Vi behöver komma upp lite i jobbet framförallt. Så ja, vi får se, vi har dem nästa vecka igen så då är det ja, ännu mer go hos oss tror jag. Du är ännu mer go om du tar din egen insats idag, det är ganska mycket go va? Ja, nej det är ju full fart. Jag kan inte göra så mycket annat så det är så du får. Tack.